fan. Marcus Bergholtz. Ja. 5-1. Yes. Hur känns det? Känns mycket bra. Känns både mycket glädje och lättnad. Så det är skönt. Vi kämpar till oss 3 poäng idag. Var det, kändes det lite som poppen nu mentalt? Ja, men det var det ju. Det var ju kul för att vi kunde bjuda publiken på mycket mål. Så det var riktigt skönt. Ja, det var ju stor publik idag. Hur kändes det? Var det välkommet? Visst var det det. Det är alltid roligare och mer inspirerande att spela med mycket folk. Och, man krigar lite extra och ja, det är bra publik. Fansen har gett sig stöttet oss hela tiden. Eastfront har varit fantastiskt egentligen hela säsongen, även när det inte har gått så bra. Så ja, det gör mycket med, det bidrar med energi. Hur viktig var den här matchen med Syrianska i backspegeln? Den är jätteviktig. Alltså alla segrar, speciellt i det skedet är nu, är extremt viktiga. 3 poängarna gör ju mycket i tabellen, så att det är mentalt, det är poängmässigt, tabellmässigt, allting är bra. Det är viktigt. Då hoppas vi på att på en återupprepning nästa gång. Absolut, vi ska följa upp detta nu för 3 poäng. Tack så mycket. Tack.